Vi ska prata om Magnus Palm. Han var bara 5 år gammal när han tragiskt gick bort i njurcancer. Och familjen, hans många syskon, de funderade länge på hur de kunde hedra Magnus. Och svaret blev efter 20 år Team Magnus, ett cykellag som hedrar hans minne. Från början så var det ett litet köksbordsprojekt, men nu har det växt till en hel rörelse. Nu kan faktiskt vem som helst representera Team Magnus färger för att hedra en avliden anhörig. Och vi har med oss den här morgonen Andreas Forsett som förlorade sin mamma i cancer för 3 år sedan och som nu cyklar för Team Magnus. Välkommen hit. Tack så mycket. Vi har också Håkan Palm, pappa till Magnus. Ja. Och ni har de här fina teamkläderna just på er. Just det, det har vi. Det står också på baksidan, cyklar för livet. Ah, titta, Team Magnus. Ja. Berätta, hur föddes den här idén? Ja, det var 3 av grabbarna, Mikael, Samuel och Daniel. De kom till mig och sa, men pappa, vi måste hedra, vi vill hedra minnet av Magnus på något sätt. Hur gör vi? Och så tänkte vi till då vid köksbordet. Och då kom vi på, ja men vänta för sig, ni har ju allesammans cyklat på hans cykel. Och den cykeln är ju fortfarande kvar. Och just idag kan jag säga så är det ett barnbarn till oss som cyklar på den. Du har ju faktiskt med dig cykeln här. Ja, jag tog med mig cykeln där. Det är en riktigt fin Crescent barncykel med färgerna orange, svart och vitt. Och vi har väl bytt sadel på den för den har väl gått av. Och det tror jag handtag, men annars är den kvar. Den har ändå hängt med bra. Ja visst, så det var naturligt. Vi bildade ett cykelsällskap. Och det får naturligtvis heta Team Magnus. Och så tog vi färgen orange, svart och vitt och designade cykelkläder. Vi började köpa racercykel och vad racercykel, det visste jag knappt någonting om. Men vi har lärt oss en hel del nu kan du tänka dig. Och så byggde vi om garaget hemma till cykelverkstad. Och hängde cyklar i taket där. Och den ena vännen efter den andra hörde vad vi höll på med så de ville ju vara med och cykla. Och det är klart det fick de ju. Så efter ett tag så sa jag, ja men vi kan inte hålla på och snacka om Magnus hela tiden. Han blir arg på oss. Vi får hitta på den ena skrönan efter den andra om honom. Så vi gjorde ju så då, det är därför som Andreas är med oss också. För att vi inbjuder andra. Och då måste det göras högtidligt då. Och vi har ju haft en sån där slogan, vi är glada amatörer som leker proffs och skrattar åt varandra och med varandra. Så vi tar inte det så högtidligt. Det är ett allvarligt ämne. Men den här blandningen tror jag är det som kanske förklarar. För man börjar fundera nu, vad är det egentligen vi har startat? Mm. Men det kan vi ju komma tillbaka till. Men hur fick du höra om Team Magnus, Andreas? Genom en kille som heter Viktor. Min kusin Olle är kompis med hans son. Och jag var ute och cyklade med Viktor en dag. Sen visade det sig att vi hade den kontakten. Och sen så blev jag inbjuden till att cykla med den här sub-9-gruppen som vi ska köra Vätternrundan med nästa vecka. Och på den vägen är det. Och då ska du alltså cykla för din mamma? Ja, det stämmer. Vad var det som hände med din mamma? Ja, hon blev sjuk i cancer 2010. I mars-april någon gång fick vi reda på det. Sen så gick hon bort där i januari 2011. Så då tyckte jag att det känns som en fin grej att göra för att hedra hennes minne. Hade ni cyklingen som en gemensam nämnare, du och din mamma? Hon har cyklat Vätternrundan 2 gånger och så även cyklat Siljan runt ett par gånger. Men det är väl mer min pappa som har haft det stora cykelintresset. Då. Men det känns ju som att det är mycket sorg förknippat i det här, men du säger ändå att det är mycket glädje. Hur hänger det ihop det där? Efter ett tag så börjar man fundera, vad är det egentligen vi har startat? Vi startade ett lite familjeprojekt, men när man ser att det växer och växer sig så ser det ut som att det är ett slags behov som finns hos moderna människor att känna en slags närhet till eller närma sig sådana begrepp som sorg och död och gå vidare i livet. Och vi har haft, till exempel, låt mig bara nämna en kvinna från Göteborg som kom och sa, min man dog för 2 år sedan. Nu har jag sörjt klart. Nu vill jag markera att sorgen är färdig och att jag måste börja leva ett fullständigt liv igen. Mm. Ja, varför? Ja, men man måste väl ha trevligt.
Det här med att vi hedrar, det gör vi bara en gång per år vid en ceremoni som vi har. Vi har instiftat vackra och lite skrattretande Tim Magnus Wall of Honor med plaketter i vårt cykelgarage. Väldigt officiell plats. Och genom att ha lite grann så här, prata, skämta med varandra och bry sig om varandra. Vi är helt opolitiska. Men dessutom har vi väldigt politiska slogans. Till exempel, ni kanske känner igen det här som för oss är väldigt levande. Alla ska med. Och vi står för det verkliga innanförskapet när alla talar om utanförskapet. Så alla ska med. Så opolitiska är vi. Opolitliga. Ja, visst. Hur är det för dig, Andreas? Är det här en del av din sorgeprocess? Ja, det kan man väl säga. Vi alla som cyklar, eller många av dem som cyklar i den här gruppen, vi har ju förlorat någon. Och dela den, även den sorgen, fast samtidigt gör något väldigt roligt tillsammans. Tycker jag känns jättebra. Kommer du att tänka mycket på din mamma när du kör? Under Vätternrundan, ja, absolut. För du kommer att köra med en nummerlapp med hennes namn på? Ja, det stämmer. Tror du att det kommer att... Kommer det att bli jobbigt på något sätt, eller kommer det bara att kännas starkt och fint? Det kommer nog vara jobbigt att sätta på sig nummerlappen på morgonen, det tror jag. Men sen så kommer det nog vara en väldig glädje när jag kommer i mål och har gjort det för henne. Och sen har ni också en gemensam ceremoni också i samband. Jajamän. Vi kallar det naturligtvis Team Magnus Honor Ceremony med Wall of Honor. Men Wall of Honor... Alltså det på den nivån vi höll på förut, då kunde jag själv göra plaketterna, men nu blir det lite för mycket. Så vi har fått löst det, och då blev det nummerlapparna. Och du kan tänka dig vilket värde som byggs in i den här nummerlappen för de här med deras eget namn och den kära personen de hedrar. Så de här kommer säkert att hänga i många kontor och arbetsplatser och vardagsrum framöver. Vi börjar i försiktig skala. Jag menar, det är ändå 10 gånger mer än vad vi hållit på med. Så vi tog 140 stycken i 2 startgrupper. Och då är det den ena, det är de här ambitiösa som han här, som är elitmotionär. De ska ta sig runt på sub 9. Va? Men då sa jag, kan inte ni hedra någon svensk cykelikon? Och då kom Roberto Wacke, han kom ju med namnet Harry Snell. Som var världsmästare 1947, om jag minns rätt. Och då har vi naturligtvis bjudit in hans släkt som hedersgäster i Motala kyrka då på fredag klockan 5. Och Salvatore Grimaldi, han tillhör vårt VIP-stall. Du hör, vi håller oss med ett VIP-stall också. Där ingår bland annat bröderna Herrej. Och där ingår också Nini Bautista som var med i Voice. Och någon som heter Adams Ray som vill vara med i det här för nästa år. Så att i den här ceremonin i Mora kyrka, där har vi en tal med glada minnen om några... Du ska ju tala om din mor på den här ceremonin. Och Salvatore Grimaldi då, han ska få berätta om Harry Snell. Och hur 1947 de hade inte räknat med Sverige, så de hade inte Du gamla, du fria inspelad. Så den svenska lagledaren fick stå och sjunga Du gamla, du fria. Så det är lite sådana anekdoter. Och så överlämnar han då högtidligt när de står upp i kyrkan där alla. En inramad nummerlapp med Harry Snells namn på till Jürgen Snell. Det låter väl vackert? Det låter väldigt vackert. Det har ju växt otroligt mycket det här. Vad tror du Magnus hade tänkt om han hade sett det här idag? Ja, om man skulle lyssna på sin mamma så hade han väl sagt, som mamma säger, men måste det vara så stort så här? Men du får hålla på med det här för du tycker det är roligt, säger mamma. Vi försöker förhålla oss här. Det Magnus är, jag tror han respekterar det här och han låter oss hållas. För att vi har inte velat, vi har ju sagt nej till kommersiella sponsorer. Vi har inte velat göra reklam för raklödder eller någonting sånt här. Men när Vätternrundan kom, det känns ju, det är lite annorlunda än en kommersiell reklam. Det är ju en slags hälsorörelse, en folkrörelse. Och jag undrar vad vi har satt igång. Troligtvis, men du vet, de bästa strategierna skrivs alltid i efterhand. Men det verkar som att den moderna människan längtar efter meningsfull högtidlighet. Och de människor som vi har sett vara med här, de är så väldigt berörda. Mm. Får jag berätta om Liam Westman? Ja, vi har slut på tid tyvärr, men jag önskar er all lycka i cykelloppet. Och Andreas, till slut, vad är ditt mål?
Är det liksom ett personligt känslomål eller har du ett idrottsmål också med Vätternrundan i år? Alltså det är ju en jätteutmaning att försöka komma under 9 timmar. Men vi har ju som mål att alla ska följa med. Alla ska komma med runt. Så blir det 8.58 eller 9.05. Det spelar ingen roll. Utan alla ska med. Vad härligt. Jag ska följa hur det går för er. Lycka till. Tack så mycket. Tack snälla för att ni kom hit och berättade.